Hifi-vänner, Freddan på Ninja Sound. Här kommer 3 bra tips på hur du referenslyssnar musik. I ditt eget system, hos en kompis eller kanske på en hifi-mässa. Som fungerar riktigt bra för mig när jag lyssnar och bedömer ett ljudsystem. Och tack till alla som tittat på min video från hifi-mässan i Malmö. Den har fått galet bra tittarsiffror och jag är väldigt tacksam för det. Om du inte redan tittat på den så kommer den som videoförslag i slutet på denna video. Och om du gillar mina videos och tycker att de hjälper dig på något sätt, ge dem en tumme upp och prenumerera på min kanal. För jag vill nå 1000 prenumeranter innan året är slut. Det hjälper mig att skapa fler intressanta videos. Tips nummer 1. Prova att blunda när du lyssnar på ett nytt ljudsystem. Varför då? Jo, för då fördelar hjärnan över mer processingkraft till din hörsel och du kommer att höra och uppleva saker i musiken som du annars inte upplever. Det är samma princip som gäller när du smakar på någonting riktigt gott. Utan att tänka på det så blundar du och smakar. Vilket förhöjer intrycken och gör dem lättare att memorera. Samma gäller när du doftar på någonting riktigt gott eller när du kysser någon. Om du inte redan blundar när du lyssnar på musik så kan jag bara säga välkommen in i en ny värld. Tips nummer 2. Börja med att ha en positiv inställning i kroppen till det du upplever och tänk, vad gillar jag med den här ljudupplevelsen? Varför då undrar du? Jo, för forskare har kommit fram till att våra hjärnor är programmerade till att tänka mer negativt än positivt, vilket evolutionärt har hjälpt oss att överleva i hundratusentals år. Vilka faror finns framför mig? Vem kan jag lita på? Hur kommer det här att gå? Jag märker att jag aktiverar min hjärna och gör den mer mottaglig för ljudintryck genom att börja med att identifiera någonting positivt med det jag upplever. Vad gillar jag med detta ljudet? Det ska bli riktigt kul att få uppleva det här ljudsystemet. För när hjärnan och kroppen är aktiverade så blir jag mer mottaglig för ljudintryck och kan därefter kliva in i ljudbilden mer noggrant och jämföra den med tidigare ljudupplevelser. Tips nummer 3. Om du vill minnas en ljudupplevelse så koppla ihop den med en känsla. Enligt minnesforskare behåller korttidsminnet ny information i några sekunder och upp till någon minut innan informationen antingen försvinner eller flyttas över till långtidsminnet. Det finns många olika sätt att placera en händelse i långtidsminnet och det är såklart en väldigt personlig process. Vissa människor minns allt medan andra människor inte kommer ihåg vad de käkade till middag igår. Jag tillhör tyvärr den senare kategorin. En av de enklaste sätten att flytta en händelse till långtidsminnet är som sagt att koppla ihop den med en känsla. Vilket ger en naturlig koppling med föregående tips. För om du startar med en positiv känsla i kroppen så har du redan aktiverat ditt känslocentrum, vilket kommer att göra det enklare att koppla ihop en känsla med ljudupplevelsen du precis haft. Det måste inte vara en positiv känsla utan det kan vara den där diskanten gillar jag inte, vad basigt det låter. Men det kan också vara vad fint sången låter och vilken maffig bas. Jag gillar vad jag hör även om det inte är så detaljerat. Lyckas du med att koppla ihop ljudupplevelsen med en känsla i kroppen så kommer du garanterat att minnas den för en lång tid framöver. Jag kommer exempelvis ihåg första gången jag upplevde ett par TAD Reference One-högtalare, vilket var en total game changer för mig som ljudingenjör. Jag minns det som igår, för jag trodde verkligen inte att det gick att återskapa inspelad musik på det sättet. Men det gjorde det. Och jag är nu mer lycklig ägare till ett par TAD Compact Reference One som för mig är världens bästa stativhögtalare. Hur som helst, på tal om dyra högtalare, du ska få ett tips till. Tips nummer 4. När du är på en hifi-mässa och lyssnar på högtalarsystem,
strunta i vad de kostar. Priset är faktiskt helt orelevant så länge du inte bestämmer dig för att köpa. För det är så lätt att fastna i priset som antingen är för högt eller för lågt. Så strunta i det bara och sätt dig ner, blunda, lyssna och ta in hela ljudupplevelsen. Med dessa 4 enkla tips hoppas jag på att ha öppnat upp ditt sinne för mer referenslyssning och musiklyssning i allmänhet. Jag har praktiserat dessa metoder i många år och det har verkligen tjänat mig väl och gjort att jag kan njuta av ett hifi-system, memorera ljudupplevelsen utan att analysera sönder det jag hör. För musik handlar om att förmedla en känsla och en upplevelse. Glöm aldrig det. Och hur gör du när du referenslyssnar? Skriv gärna en kommentar här nere. Jag är jättenyfiken på om du har några tips som jag kan ha nytta av. För man blir aldrig för gammal för att lära sig någonting nytt. Och glöm nu inte att ge videon en tumme upp och prenumerera på min kanal. Det hjälper mig verkligen att skapa fler intressanta videos. Lycka till med musiken!